bröstcancer men blivit friskförklarad från det. Men för några månader sedan upptäckte man att Julia drabbats av en hjärntumör som spridit sig till större delar av kroppen. Vilket innebär att Julia inte har så långt kvar att leva. Så nu på avdelningen utför vi palliativ vård på Julia. Det är Julia, det är Nathalie som kommer. Hur mår du? Mår du bra? Eller nu ska jag kolla pulsen på dig. Så jag tänkte låna din hand lite. Om det går bra. Samtidigt som jag tar pulsen på Julia kollar jag hennes andningsfrekvens för att se hur hon andas. Med tanke på att inte Julia är medveten om att jag kollar hennes andningsfrekvens så får man ett mest korrekt svar. Hej Julia! Det är jag, Nathalie. Vi kommer till hem med min kollega Frida. Vi ska kolla så att allting ser bra ut med dig. Mår du bättre idag? Vi börjar åt mitt håll. Ja. Då ska vi ta av dig täcket här så det kan bli lite kallt en stund. Vi ska se hur det ser ut. Ska vi vända dig åt Fridas håll? Allt ser bra ut. Ska vi ta blöjan med en gång? Ja, nu är det den här. Ska vi ta blöjan fram? Så byter vi blöja på det också så att det blir torrt och gott för dig. Det ser bra ut. Kan jag ta allt igen? Mm. Ska du tillbaka den här? Nu vill jag lägga in. Eller ska jag lägga in? Jag går och hämtar vatten här då. Mm. Håller jag kvar det här en liten stund till. Känns det okej, Julia? Jag får lite servetter. Om du håller den här på din ramma. Kan det bli lite blött, Julia? Blått? Ja. Har jag toppat på det här också, så det inte blir så blött? Ja. Så blöjan ligger helt rätt här. Nu vänder vi tillbaka dig. Har du den rätt här? Okej. Inte vid med sig. Om ni vänder den mot mig så kan vi dra ner den. Mm. Helt där. Vända ner mot mig igen. Tänk om vi har drömt. Mm.
Känns det skönt för dig nu? Ja. Tar vi på. Vi har nu kollat de tre vanliga ställena att få liggstål på, och det är härna, rumpan och skulderbladen. Vi vänder på henne så här för att öka cirkulationen eftersom Julia ligger still hela tiden. Julia har då ett vändschema som är att vi vänder henne var tredje timma. Vi bytte även blöjan på henne för att hon ska få det så hygieniskt som möjligt, så att vi inte behöver ligga och vara nät. Hej mamma! Hur är det med dig idag? Hej! Hej, vad bra, jag vill prata med dig. Ja, men vi kan gå ut och prata. Mm. Så, vad har du tänkt på? Nej, jag bara undrar hur det är med mamma. Som du redan vet så är läget rätt kritiskt. Men som det ser ut nu så är läget väldigt stabilt. Ja, så hon har några veckor kvar då. Som det ser ut nu så hoppas jag det. Ja, men bra. Då vill jag vinna det eget. Absolut, det tycker jag. Mm. Nu ska jag ge en munvård på mamma, för jag vill känna att jag är delaktig i hennes omvårdnad. Så mamma, ska ta och bräta denna läppar lite, kanske lite torr i munnen. Nu ska jag åka och hämta barnen på dagis, så kommer jag tillbaka imorgon igen. Hej Julia, jag tänkte fräscha upp dig lite. Jag tänkte börja med att blöta ner ditt ansikte. Tvätta det. I detta moment använder vi inga handskar, för det kan kännas kränkande mot personen. Det kan bli lite blött nu, Julia. Ögonen torkar vi utifrån in så att det inte ska sprida smuts i hela ögat. Man tar sedan en ny papperslapp så man inte ska sprida bakterierna runt om. Vi öppnar en kort där nu, Julia. Det blir lite blött här. Och andra armen. Sedan tar man en torr handduk för att man inte ska få svamp eller få eksem. Så knäpper vi igen. Jag ser att du har ganska torra händer, så jag tänkte smörja in dem. Förutom att krämen bara gör att det mjukar upp hennes hy, gör det även så att hennes cirkulation ökar. Vilket är bra eftersom hon ligger still så mycket. Känns det bra, Julia?
ska vara första handen klar. Hej Julia, hur mår du idag? Fryser du? Hej Julia, det är Nathalie igen. Hon ser lite blå ut av hennes cirkulation. Ska vi se på det lite? För att se hur kroppen känner sig. Ska du börja? Symptomen när man håller på och avlider är att man blir blå på näsan, även fingrarna. Så vi ska inte kolla det just nu. Så de känner lite kalla. Men du klarar dig själv här lite nu så går jag iväg en sväng. Ja. Blir du bra? Så stannar jag själv med dig nu eller? Hej Emmy, det är Frida Niklasson från Uddevalla sjukhus, avdelning 4 där din mamma ligger. Läget har blivit sämre så om du känner och har tid så får du komma in och hälsa på henne. Allt är öppet, du kan bara ringa på så öppnar vi. Bra, bra. Hej, tack, hej. Yeah. Åh, vad att du kunde komma så fort. Vill du ha någonting? Jag kan ta ett kaffe. Här ska du se. Ja, vad du. Tack. Ska se, jag ska gå ut och prata med min kollega här. Är det okej? Okay? Mm. Mamma. Mamma, nej. Jag beklagar. Nu kan du stå.